Det är snart dags att skörda höstvetet när vi besöker Petter Ströms gård norr om Enköping. En vacker förhöst har gett vetet gott om tid att mogna och nu skiner säden på de gyllene fälten. Längre odlingssäsonger och mer avkastning är en följd av ett varmare klimat på våra breddgrader. Men Petter Ström märker också andra förändringar. Det kommer häftigare skyfall på sommaren, större mängder vid samma tillfälle. Vi har haft ett antal gånger som det har varit översvämningar. I takt med att medeltemperaturen stigit i Sverige de senaste decennierna så har nederbörden ökat. Petter Ström möter det genom att satsa mer på dikning av sina fält. Ett kostsamt arbete. Det här diket rensades för 2 år sedan och växterna börjar redan återkomma här. Jordbrukets vattenanläggningar är ofta gamla och underdimensionerade och måste uppgraderas om vi ska kunna dra nytta av längre växtsäsonger. Det slås fast i en rapport om Sveriges anpassning till klimatförändringarna som just nu ligger på regeringens bord. Flera remissinstanser menar att Sverige satsar för lite och hamnat på efterkälken jämfört med länder som Danmark där alla kommuner enligt lag måste ha en plan för klimatanpassning. Sverige har kommit en bit på att planlägga vårt klimatanpassningsarbete, att stärka upp det när det gäller vilka strategier måste vi skaffa oss, inte minst när det gäller skredriskerna, när det gäller översvämningarna, när det gäller bränderna, men också när det gäller städerna som har enormt mycket infrastruktur som är känslig. Men vi har också andra näringar, skogsnäringen och jordbruksnäringen inte minst, som påverkas väldigt starkt av ett förändrat klimat, och där behöver vi göra mer. Vem ska betala? Idag är det jordbrukarna själva, de som drabbas, som står för alla kostnader. Och det är naturligtvis väldigt, väldigt svårt. De kortare vintrarna gör att det går att odla nya grödor. Till exempel har majs blivit betydligt vanligare på svenska åkrar under senare år. Petter Ström har bland annat experimenterat med olika bönor. Vi ser att sorter som inte funkade här förut fungerar här nu. Men risken är att det med de nya grödorna också kommer nya skadedjur. Regeringen lägger därför 3 miljoner kronor på en ny enhet vid Sveriges lantbruksuniversitet. Från och med nästa år så ska det finnas tjänster som gör riskanalyser och också jobbar särskilt med strategier för att motverka skadedjur på grund av ökad klimatpåverkan. Utmaningarna är många, men de håller knappast Petter Ström sömlös om nätterna. Och vi har jobbat med ett förändrat klimat i alla år, kanske inte under samma upphåsade stämning som nu, men vi har alltid hanterat problematiken. Jag ska inte säga att jag oroar mig för det, gör jag inte.